Läs frågan då i 12. Använd alla fyra siffror. 4, 5, 6 och 8. Och skriv A, det största tal du kan. Jag plockar för dig. Vi tar rätt den här gången. Okay. Så. Oj. Okej. 8654. B. Det minsta tal du kan. Mm-hmm. 4568. C. Närmast 5000. Okej. Okay. Nej. Ska vi se där? Mm. Jag tycker vad blir det? Närmast. Precis, den var närmare. Okej, okay, det. Det största udda tal du kan. Udda tal slutar med? 5 eller... Ja, 5. Mm. Precis.